Hej och välkomna till Kullavik. Jag heter Mikael Nilsson och jag är ute på min dagliga träningsrunda. Den består av en timme powerwalk och 6x20 reps av en bellykillerövning som Paolo Roberto lärde ut på YouTube. Målet är att gå ner i vikt och att bli starkare. För att nå målet till postkodmiljonären krävs det 15 reps. Och de ser jag fram emot att ta mig an nu. Vi ses!